Hej! Idag ska vi prata om Atomics toppskida på skinserien. Den heter Atomic Redster C9 Skintech och är en av våra favoriter. Vi plockar skidan nere på i Altenmarkt på raceavdelningen, så vi får väldigt, väldigt bra skidor där nere. Skidan har en väldigt låg vikt. Man jobbar med en Nomex-kärna, vilket gör att vikten blir låg. Man har en racekonstruktion, vilket innebär att den är smal fram till och bak till. Man får en smidig, lätt skida. Passar bra i lite fuktigare förhållanden. Skinnen på skidan levereras med en standardskin. Den ger ett bra fäste. Den har 430 mm lång hud. Man har även en ilagd SDS-kil, vilket innebär att man lyfter upp skidans band och gör att huden inte ligger emot, vilket skapar ett bra glid på skidan. När man väl trycker till så får man ett bra fäste. Värt att nämna på Atomics skinmodeller är att man har möjlighet att byta huden. Man har alltså ett speciellt lim och ett membran som gör att man kan riva av den här huden, sätta på exempelvis deras speedskin som har en annan vävning, längre hår, vilket skapar bättre förutsättningar för bättre glid. Man har även möjlighet med en kortare hud och en belagsdel man sätter för att få ännu bättre fart i skidan då. Man kan sedan sätta tillbaka huden med tanke på det här limmet och membranet som gör det möjligt. Det gör Atomic ganska unikt, för det är det enda skinmodellerna som fixar det då. Man kan givetvis få bindningen move på denna skidan också, vilket innebär att man vrider fram bindningen eller tillbaka bindningen. Alla bindningar är möjliga att få på denna skidan, förutom Turnamic-bindningarna. Gå in och läs mer på webben. Ni hittar väldigt mycket information där. Skidan finns i paket. Ni hittar den även som en lös skida. Lycka till!